Då skulle jag vilja hälsa välkomna vår första startup på scen. En startup som drivs av två kvinnor som under acceleratorn aldrig har fått ett nej. Alla företag de har approachat har velat samarbeta med dem. Försäljningschefen hos ett av Sveriges största bilmärken bedyrade att han absolut inte var intresserad av varken hållbarhet eller hållbara gåvor. Ändå ville han ha ett möte med de här kvinnorna, och efteråt när de skulle smita iväg så viskade han lite tyst att ja, det skulle väl vara för våra elbilar i så fall. Jag skulle välkomna upp på scen Pia och Lotta från Care of Echo. Fantastisk plats att leva på. Eller hur? Ja. Och det här är vad vi gör med den. Ett ton. Det är så den mängd utsläpp på jord, på planet, kan absorbera per person per år. 10 ton. Det är den mängd utsläpp vi släpper ut per person per år. Idag, vi svenskar. Till och med lite mer. Vi måste ta bättre hand om vår planet. Vi har en enorm utmaning framför oss att få ner de här utsläppsnivåerna. Och det kommer innebära eller kräva hållbara handlingar både i det stora och det lilla. Men det finns hopp. 80% av oss svenskar vill leva mer hållbart. Problemet är att vi tycker det är svårt. Svårt att hitta hållbara varor. Svårt att bedöma hur hållbara de här varorna är. Svårt att hitta information för att göra rätt val helt enkelt. Och det är här Care of Echo kommer in. Det är vi som har skapat Care of Echo, Pia och Lotta. Care of Echo är en digital marknadsplats. Vi säljer produkter och gåvor som är bedömda utifrån hållbarhetsperspektiv. Väldigt enkelt för kunderna. Vi vill hjälpa företag och privatpersoner att göra en skillnad, att göra en faktisk skillnad och att känna sig trygga med att de gör det. Så Care of Echo vänder sig idag både mot privatpersoner och företag. Dessutom så är Care of Echos marknadsplats en effektiv kanal för producenter av hållbara Fairtrade-produkter att nå ut till en bredare marknad. Initialt och i linje med vår go-to-market strategy så har vi fokuserat på företagssidan. Det är här vi ser vi kan göra störst, eller ge störst effekt, både beträffande hållbarhetsvärde och volym. Genom då att, och vi ser det också som en väldigt viktig kanal att nå slutkunder. Så att genom att hjälpa företagen att stärka deras kunders upplevelse i köpet, så etablerar vi samtidigt Care of Echos varumärke i de här kundernas medvetande. Och förhoppningsvis så går de då in på vår marknadsplats och handlar för framtida behov. Vi har främst fokuserat på en bransch som vi ser bör spela en ledande roll i att förbättra vår framtid ur ett hållbarhetsperspektiv. Och det är bilindustrin. Med fokus på de som säljer el- och hybridbilar. Här vill vi vara med och ytterligare stärka bilköparens positiva känsla av att göra ett hållbart val. Mercedes-Benz är ett av de företagen som vi samarbetar med. Vi hjälper dem att sy ihop målgruppsanpassade och hållbara gåvor till sina nybilsköpare. Stärker både kundupplevelsen men också deras varumärke, att de faktiskt är hållbara hela vägen ut, till och med i den gåvan som kunden får när de köper en ny bil. Mercedes-Benz är bara ett av de företagen som vi samarbetar med. Här är några andra exempel: Mitsubishi, Lexus och så vidare. 400 000 nya personbilar såldes i Sverige förra året. Så här ser vi en stor marknadspotential som vi vill ta del av.
Och det finns gott om andra branscher också utöver bilbranschen. Men det här börjar vi. På privatsidan så håller vi som bäst på att testa vår digitala marknadsplats. Och samtidigt då bygga på de bakomliggande faktorerna som ska göra den riktigt framgångsrik. Och det handlar om allt från leverantör- och partnerförhandlingar till sökordsoptimering, ta vara på insikter från Google Analytics och så vidare. Håll ögonen öppna. I augusti så kommer vi lansera den här marknadsplatsen. Och är ni intresserade så kan ni redan nu gå in på den här webbadressen och anmäla er till ett nyhetsbrev. Så kommer vi att berätta för er när det är dags. För det är väldigt varmt välkomna. Tack!